Vi har ju två affärsområden, life science med läkemedelsutveckling och diagnostik. Och inom life science så fokuserar vi på våra nyckelkunder som vi har just nu. Så där är fokus på att öka affären på befintliga kunder. Och också att jobba med att de vill delge sina resultat så att det hjälper till att bygga medvetenhet och förtroende för oss på marknaden. Och inom diagnostik så har vi ingått ett antal samarbetsavtal de senaste månaderna med Triolab då, som ska sälja här på den svenska marknaden, med Capitainer som hjälper till med distribuerad provtagning, så att du kan sitta och ta prov i hemmet, och sen med Aroscell. Och det är de tre tillsammans med vårt befintliga samarbete med Linnéuniversitetet som är fokus. Ja, vi har inga direkta konkurrenter. Det finns ingen som kan göra precis det som vi gör. Däremot konkurrerar vi med ett antal aktörer om samma pengar, såklart. Och det finns ju olika tekniker som kan göra biokemiska experiment, cellbaserade tekniker och också vävnadsbaserade. Så att det finns ju en fragmenterad konkurrens. Så för oss handlar det ju väldigt mycket om att just visa på mervärdet med varför vi kan göra det här bättre och fördelen med att ha allt samlat på ett ställe. Milstolpar att hålla utkik efter? Ja, det är ju kanske först och främst vad vi kan vara väldigt transparenta med. Det är ju de här samarbetena med Triolab, Aroscell och Capitainer som är åt affärshållet. Och sen vi jobbar väldigt intensivt med Linnéuniversitetet. Så att där kommer det ju komma olika forskningsresultat. Det är alltid en viss process att få ut dem. Men där kommer det komma en hel del, så det ska man ju följa. Sen har ju vi också då initierat ett antal amerikanska affärer. Det är också sånt där vi hoppas kunna presentera resultat inom en inte allt för avlägsen framtid. Man ska investera av oss i flera skäl. Dels är det ju så, generellt finns det ju många tillväxtbolag som det, har man pengar över så är det ju läge att gå in i börsen just nu. Men sen är det så här, vi har ju en teknik som faktiskt kan öka produktiviteten i läkemedelsindustrin kraftigt. Så när vi tar ökade marknadsandelar, då kommer värdet av vårt bolag öka. Dessutom så är det så att vi bidrar ju även här till en bättre värld helt enkelt. Så det finns både finansiella och etiska aspekter med oss. Sen finns det ju en extra så att säga, och det är på vår diagnostiksida. Där letar ju vi efter större partners såklart. Så att där finns det också en stor uppsida. Och det innebär också en viss riskminimering att vi har två olika ben att stå på.